Handbollskanalen Play. VM special. I samarbete med ATG och Mizuno. Då hälsar vi välkomna till Handbollskanalens VM-magasin. Jag heter Ola Sellby. Idag har jag med mig en riktig profil från Bundesliga, Borussia Dortmund-spelaren Fatos Kitchikildis. Hur är läget med dig, Fatos? Jo, det är fint. Hur är det själv? Men det var bra, tack. Det var bra. Kul att ha med dig här. Hur ser det ut för er nu? Är det hård träning under uppehåll, eller hur ser det ut? Ja, vi började nu här i förra onsdagen då. Så ligger vi. Ja, men det är väl så det blir. De andra är iväg och glassar sig på mästerskapet, så får ni ha ett stentufft då. Ja. Ja, vi är väl inte så många med träning. Jag tror vi är 7 spelare kvar. Ja, det blir lite annorlunda såklart. Ja. Innan vi pratar mer om VM här, så skulle jag vilja presentera vinnaren i Handbollskanalens tävling på Instagram. Sveriges sista målskyttare mot Puerto Rico var ju Daniela de Jong. Ni var rätt så många som tippade på de Jong där faktiskt. Men vi har då lottat ut en vinnare, och det blev då Belma Memisevic. Så att Belma har vunnit ett par valfria skor från Mizuno. Så vi säger grattis till Belma där. Grattis till dig. Men nog om det, Fatos. Sverige har ju kört över både Uzbekistan och Puerto Rico här, precis som väntat. Vad tycker du om prestationerna? Vad kan man säga om det med tanke på hur motståndet har varit? Ja, det är lite svårt att avgöra liksom vart Sverige står lite så, med tanke på att det är fullkomligt värdelöst motstånd. Ja. Ja, för att vara ärlig så är det ju så, och jag tycker Sverige ändå skötte väldigt bra. Mm. Jo, men det är ju, spelarna kan väl inte göra mer liksom än att besegra och göra sitt jobb liksom i de här matcherna. Sen kan man inte göra så mycket mer. Men det har varit mycket snack här om hur axnär matchar laget, och hur man ska göra det för att få till bäst prestation mot Nederländerna här under tisdagen. Vad tycker du, han har matchat laget rätt och gått runt på mycket folk, eller hur hade du gjort? Jag tycker väl han har gjort ganska rätt. Alltså man måste ju få in de här givande spelarna in i mästerskapet, och samtidigt som det här kanske är två matcher som man inte behöver spela dem överdrivet mycket, då det kommer lite tuffare matcher mot slutet, till exempel mot Nederländerna. Så jag tycker ändå att det har varit ganska gott matchande. Ja. Men som sagt, nu blir det ju helt annan kvalitet på motståndet här. Nederländerna, regerande världsmästare. Hur ser du på Sveriges chanser i den matchen? Jag tror att det blir en 50-50 match. Det laget som sätter dagen kommer ju vinna såklart. Jag tror ju inte att Nederländerna är precis lika riktigt bra som de har varit innan. Jag tror nog att Sverige är väl på gång till att komma upp i en väldigt hög nivå. Där jag tycker att Nederländerna har kommit ner lite grann. Sen så handlar det väl om vem som har dagen. Ja, men precis. Det är väl ofta så de här riktigt jämna matcherna, att det är små grejer som avgör som det alltid är. Men om vi tar en liten snabb koll på oddsen från ATG där, så säger de att det är seger för Nederländerna står i 1,82 gånger pengarna, kryss 8,50 gånger pengarna, seger för Sverige 2,45 gånger pengarna. Så med det sagt så är Nederländerna ändå hyfsat stora favoriter. Känns det liksom mer på gamla meriter då att de är det, tycker du, eller? Nej, men alltså man har ju väldigt många tongivande spelare i Nederländerna, det tycker jag absolut. Jag har inte sett dem spela än. Men sen har man ju liksom en spelare som Dion Hoche som har spelat väldigt bra i Odense och Champions League. Och man har ju Abbing, och sen så vet jag inte i vilken form Estevana Polman är i. Och så har man ju tappat Nicky Gråd. Så jag vet ju inte vem som är playmaker. Jag har inte sett så mycket. Tycker inte det är så roligt att kolla just nu. Nej. Det är ju mer när det börjar bli lite tuffare motstånd som det blir lite intressant. Men ja, Nederländerna har ju ett väldigt, väldigt bra lag. Man har ju extremt duktiga målvakter som min lagkamrat också. Just det. Som en extremt duktig målvakt, tycker jag. Så har man har ju bra spelare på varje position. Men det tycker jag att man har i Sverige också. Men sen kanske Nederländerna har några till som kommer bakifrån än vad Sverige har.
Ja. Ja, men det känns ganska öppet på så sätt. Jag tror många kanske tänker att det blir en ganska målrik match. Sverige gillar kontra, Nederländerna gillar kontra. Ja. ATG är där. De drar linan för över underspel vid 57,5 mål. Alltså över 57,5 mål i matchen ger då 1,90 gånger pengarna och under 57,5 mål ger 1,85 gånger pengarna. Tror du också på att det blir en målrik historia det här? Ja, det tror jag. Alltså, båda lagen gillar att trycka och kontra mycket. Men sen så är det ju två ganska försvarsstarka lag också. Men jag kan nog trycka att Nederländerna kanske är ett lite bättre försvarslag än vad Sverige är. Ja. Man har ju Lagerqvist som är väldigt duktig alltså på träna och Lindqvist som täcker upp bakom där. Väldigt bra. Men ja, Nederländerna har ju lite större bredd i försvar tycker jag. Och de är lite mer höjd också. Ja, verkligen. Verkligen. Ja. Du var inne på det lite här med din lagkamrat där. Du har, om jag inte är fel på det, har du alltså tre lagkamrater i Nederländerna. Van der Heijden, Felix, Sven Holte. Eller missar jag någon? Jag tror det är dem i alla fall, om jag inte har missat någon i min research här. Men vad kan du säga om dina lagkamrater som är med här från Nederländerna då? Mittsexan är väldigt duktig på att hitta sina egna lägen då. Sen är hon inte jätte stark så. Så jag tror att i mittförsvaret där kommer hon klara av henne ganska bra. Van der Heijden har ju sin styrka i genombrotten. Hon älskar sin kulle. Är väl inte precis på riktigt den nivån som hon har varit innan. Men kan ju verkligen göra mål. Ja. Och vem är det med som... Du nämnde din målvakten där. Ja, hon till dagen så är det ju... Hon kan ju stå på 50% eller någonting. Ja, hon till dagen så är hon ju extremt bra, verkligen. Hon har ju varit anledning till att vi har vunnit ganska många matcher i Champions League också. Eller ganska många de matcherna vi har vunnit. Så har hon dagen så blir det tufft. Ja. Jättebra på att läsa spelare och läsa skott. Så. Mm. Är det någonting om de här spelarna som vi här hemma kanske inte känner till? Har du något kul att berätta om dem? Jag ska nog vara tyst. Det finns ganska mycket kul, men de uppskattar nog kanske inte. Ifall jag Nej, jag förstår. Men du, jag tänker vi kan väl byta lite till, jag menar du spelar ändå i Bundesliga, möter ju många av de tyska spelarna. Ofta där. Jag pratade med CK häromdagen och han målade upp Tyskland lite som en outsider och en dark horse i det här mästerskapet. Vad känner du? Är det ett lag som ska kunna slåss om medaljer av Tyskland? Ja, det är kanske framåt i tiden. Just nu vet jag inte vart de står. Jag har inte kollat som sagt, men har ju koll på spelarna som spelar där. Jag tycker att man har ett väldigt bra lag och det är ett ganska ungt lag. Jag vet inte riktigt om taktiskt sett att jag tycker om deras tränare så jättemycket. Kanske jag får lite skit för det, men det är skit vad jag är. Men jag tycker att man har ett väldigt intressant lag för framtiden. Hur de står idag vet jag inte, men man har ju till exempel Emily Bölk och Alina. Just det. Och Stolle, och så har man ju Meidhof också där som är väldigt duktiga. Och så har man ju riktigt bra kantspelare som Emily Berger som spelar med mig till vardags. Just det. Jag tycker det är fantastiskt. Sen har de ju inte en sån där riktigt toppspelare på mittsex som ställer till det ibland. Jag var och kollade när de mötte Ryssland här i en träningsmatch. Ja, det är ju på mittsex det brister då. Okej. Så där har de ju någon att hitta. Ja, vi får väl se om de kan, vad som händer de närmaste åren. Det kommer ju fler mästerskap om man säger så de kanske kan bli något för framtiden. Om du skulle tippa en världsmästare, vilka tar det tror du? Jag drar väl en klassiker, att jag tror ju att det blir Norge trots allt. Man har ju ett sånt komplett lag liksom. Jag tror verkligen att det blir Norge. Jag vet ju inte riktigt vem som ska utmana i år. Frankrike är också ett väldigt, väldigt bra lag, absolut. Jag står mellan de två, Frankrike och Norge. Så. Ja.
Ja, men jättebra Fattos. Det här var då allt för Handbollskanalen idag. Det här är magasinet som vi ska försöka fortsätta köra under mästerskapet. Men innan vi avslutar så vill jag bara tipsa er om att gå in på Handbollskanalens Instagram. Se till att följa Misuno Sverige. Och så rösta på vem som blir Sveriges sista målskytt i matchen mot Nederländerna. Så har ni chansen att vinna ett par valfria skor där från Misuno. Men vi säger väl så här Fattos att vi tackar så jättemycket för att du ställde upp. Och så hoppas vi att vi hörs mer framöver. Ja, tack själv. Tack så mycket. Ha det bra. Ja, samma.